Nej men god dag på dig och hjärtligt välkommen till kursen AVH 201 eller som vi populärt i branschen brukar kalla den, Avancerad webbutveckling med HTML och CSS. här är det en liten kursintro som kommer det ge dig i alla fall en liten hint om vad kursen kommer att handla om. Till att börja med så har ni inte en utan jag dubbla lärare på den här kursen. Jag heter Christian. Och jag heter Emily och Vi ska se till att ta hand om den här kursen och det kommer vi göra på det sättet att vi utgår mer eller mindre ifrån, i mycket i alla fall, så utgår vi ifrån vuk som ni läste när ni var lite yngre. Och så tar vi och fördjupar och breddar det som man fick lära sig i den där kursen. Och Målet med den här kursen är ju att vi ska lära oss att optimera både HTML, CSS och media. Eh, vi ska optimera dig som utvecklare av en webbplats, hur du kan på ett effektivt sätt ta fram en webbplats. Eh, bland annat genom olika metodiker för att skapa CSS som eh, eh, OOCSS, Max eller BEM. Eh, ni kommer även få testa på lite olika ramverk för att skapa webbplatser. Yes, om vi tar och tittar på kursen i stort då. Så kursen i stort har sex stycken moduler totalt. och eh, det är tre stycken checkpointsar och en examinationsuppgift på de här. Upplägget på kursen känns lite bekant även det med hur upplägget var på VUC-kursen. På samma sätt som på VUC-kursen så är det då checkpointsar som leder dig fram till examinationsuppgiften. kan väl nämna det redan nu att nej, som lärare så kan vi inte låsa upp en checkpoint. Den kan bara låsas upp av dig som har klarat checkpointen. Och checkpointerna och eh, examinationsuppgiften kan delas upp mellan modulerna enligt färgkodningen. Den första checkpointen så får ni en introduktion till optimering överlag. Eh, första checkpointen kommer handla om att optimera CSS andra checkpointen så kommer ni få optimera media och med media så inkluderar det ljud, bild och video. I checkpoint 3 så får ni testa på preprocessorer för att sedan i examinationsuppgiften skapa en webbplats av valfri typ eller ämne där ni använder ett ramverk för att effektivisera processen att ta fram denna. Japp, yep, så vi tar och kikar lite närmare på just eh, checkpointerna, hur de funkar. Det är tre stycken som sagt. Första checkpointen, då tar du och laddar hem den eh, v inlämningen som du gjorde. Den här uh, ByShirt shirt eller vad det nu hette, den där som du gjorde i v kursen Så din kod är det som du utgår ifrån. Och eh, det du gör på den här första checkpointen är att eh, du applicerar objektorienterad CSS, MAX eller BEM på den här. Och vad de där mystiska prylarna, akronymerna, där står för, det kommer du antagligen i alla fall. Jag lovar inte, men antagligen så kommer du att veta vad det är när tiden är kommen. Andra checkpointen. Då har jag gjort en sajt. Och på den här sajten så finns det media av olika slag. Det finns massa olika typer av bilder. Det finns en, ett ljudklipp. Det finns en video. Det du ska göra är att optimera median som finns på den här. Så bilderna ska du squasha till på lite olika sätt för att få dem mindre och mer effektiva. Likaså ljud och video ska du också koda om på ett sånt sätt att det fortfarande är nice kvalitet på det man hör eller ser. Men megabyte räknat ska det vara mindre helt enkelt. Okej, tredje uppgiften, preprocessorer. Yesbox, där har jag gjort en, en hemsida. Och Det du får är två prylar. Du får HTML-koden som utgör webbsidan. Och så får du en, en mockup-bild hur sajten ser ut när den är klar. Det du ska göra är att använda en preprocessor, Antingen LESS eller SAS. Och så ska du med hjälp av de här preprocessorerna generera den CSS som gör att eh, din sajt som du gör liknar min mockup så långt det går. Så där, det var checkpointerna i den här kursen. Yes, och examinationsuppgiften som vi nämnde tidigare ska du bygga en sajt med hjälp av ett ramverk. Vi kommer presentera lite olika ramverk ni kan välja mellan. Skulle ni hitta ett utöver dem är det okej okay att använda men då får ni tänka på att handledning kan vara begränsad. Du väljer själv vad hemsidan ska handla om. Katter, hundar, cykling, you name it. Uppgiften kan ge ett U, G eller VG till skillnad från checkpointen som bara ger U eller G. Du ska även reflektera kring ditt arbete i ett reflektionsdokument likt VUC-kursen och där hittar ni en mall på canvas med rubriker som guidar er av vad vi vill att ni ska ta upp. Det är helt okej okay att ändra dessa rubriker men då får ni i alla fall en guidning till vad vi vill höra från er. Yes! Eh, hur mycket vi än skulle vilja så är ni inte helt släppta vind för i den här kursen. Vi kommer faktiskt att ses också. Vi har i vanlig ordning handledningar och sånt där. Och tiderna för dessa handledningarna är precis som ni antagligen redan har gissat er till. Tisdagar och torsdagar. Torsdagarna, där är det klassäng Och tisdagarna, där har ni mer man där har ni bokat in er på en tid i det här Excel-schemat som ligger länkat på canvasen också. Precis som det är gjort förut. Och där skriver ni upp lite grann om vad det är för någonting som strular för tillfället. Så precis på det sättet. Men är det strul med någonting så stark rekommendation på forumet. Forumet är jättejättebra så vi ser gärna ett välfyllt forum med frågor för där svarar vi för det mesta ganska snabbt. Kan även nämnas det att eh, i forumet så är det inte nödvändigtvis så att studenter frågar lärare svarar. Skulle det vara så att eh, någon har genomlidit ett moment och lärt sig hur man gör så kan naturligtvis du som student svara på frågan också. Ni har antagligen lärt er vid det här laget att när vi som lärare svarar på frågor så behöver det nödvändigtvis inte vara rätt alltid. Mwa. Så. Yes, och schemat. Som vanligt så använd gärna länken som är länkad i Canvas. Kalendern i Canvas-appen går tyvärr inte att lita på till 100% Så använd schemat och det är där alla uppdateringar sker ifall att någon handledningssida eller annat skulle bli avbokat eller ändrat. När vi är ändå inne på den här Canvas mobilappen så den har fått minus 7 faktiskt i, i betyg. Den där appen den är helt kass. Använd inte Kanvas-appen, Eva. Istället så kan man då använda en så kallad webbläsare i mobilen och surfa till sin Canvas-sida. Det funkar alldeles alldeles strålande. Om du trots denna varning Ändå tycker jag det är ball att använda Canvas-appen så kommer du att presenteras av ett kursinnehåll där alltingen ligger huller om buller och ingenting befinner sig på den platsen där den borde vara. Så... Kasta den här appen, avinstallera den och begrav den någonstans på, på bakom huset. Och så använder du webbläsaren istället för att surfa till Canvas-sidan. Och så märker du vad mycket bättre allting än blev återigen. Yes, och i denna kurs så har vi ingen litteratur, eller ingen kursbok rättare sagt. Vi har istället inspelade filmer eh, som täcker det mesta ni kommer eh, på genomlida i denna kurs, men kanske inte allt. Så att är det något ni inte tycker att filmerna täcker så har ni internet att tillgå och oss som lärare i handledning eller diskussionsforumet. Jajamän! tror i alla fall att vi har pratat tillräckligt mycket. Ja, jag tycker ja. nästan det. Eh, där har ni i alla fall en liten kortis som vad kursen kommer att handla om. Eh, vi har kört den här kursen 10 000 gånger ungefär och eh, den brukar faktiskt anses vara rätt så skoj. Jag hoppas att du också tycker att den var rätt så skoj när du har gjort den och jag hoppas också att du har lärt dig en hel del prylar också genom kursens gång. Mm. Och jag kan väl tillägga som har läst kursen att det kan bli lite av en tävling att se vem som lyckas optimera på bästa sätt. Precis, det är ju en uppgift där som man ska optimera. Och jag tror jag skrev ut där på uppgiften hur många megabyte stor min inlämning var. Och läraren måste nu i alla fall slå tycker jag. Det är ju inte mer än rätt va? Så! Hoppas ni får en god tid på kursen så ses vi när allting tutar igång och ha det mycket, mycket gott så länge! Ha det så bra! då.